Den här veckan har När och fjärrans gästreporter Lars Leijonborg bet sig till Paris förstäder. Ja, nu befinner jag mig alltså i en utanförskapsförort utanför Paris. Och ja, kolla här, här har vi såna här ungdomar som den franska inrikesministern kallade för slödder. Eller som han förmodligen sa, slödör. Ett annat ganska pittoreskt inslag här i Paris, det är de spontana gatufesterna som tycks uppstå lite varstans. Och här borta verkar vara något på gång till exempel. Ja, vi går dit och kollar. Åh, det är tydligen någon slags maskerad. Så att, vad sjutton, jag har klippet till Mike Hammer. Okej. En sak som har blivit mer och mer populär i Frankrike, det är att förstöra bilar. Kom, vi grävar. Excuse me, what do you scream when you kill a car? A boy chirac! A boy chirac! Det bästa är att det här är helt gratis i Frankrike. Kostar ingenting. Är det bra? Vi får ta till det riktigt tunga till nu. Ja, det är riktigt kul här i Frankrike. Ja, nu fick jag tydligen någon slags tegelsten här. Ja, det är kul ju. Nu fick jag en tegelsten på armen och det gjorde ganska ont, men... Ja, kolla! Här är en polis som har säkert sjukvårdskunnig personal. Monsieur! Vad kostar en resa till Paris då? Ungefär 6 och 3. Men tänk på att ha en bra försäkring.